All right. Hej allihopa. I den här filmen så tänker jag försöka mig på att visa hur man kan använda sig av table-funktionen för att skapa tabeller, frekvenstabeller och korstabeller. Och det här är ju det första sättet då, eller första en introduktion eller grunden för att analysera data på. En grundläggande del för att analysera data. Vi kommer använda oss av samma datamaterial som vi använde oss av när vi tittade på koda variabler. Och vi kommer också använda oss av då de här omkodningarna som vi gjorde då. Har ni inte sett den filmen kan ni göra det. Men det är inte någon nödvändighet att se den filmen för att hänga med på hur man använder sig av table-funktionen. Alltså hur man då jobbar med tabeller och korstabeller. Jag kodar om de här bara för att det ska bli lite enklare att arbeta med det här datamaterialet. Så. Kör om den där. Så. Och där har vi vårt datamaterial. Kör vi den och den. Så har vi allting klart. Vi kan bara göra en sån. Så vi tänker oss nu att vi vill titta på kön, hur kön är fördelad. Så det första man då tänker sig att man gör är att man trycker helt enkelt in table och så gender. Så kör man den och då kan vi se att vi är female, 967 females, alltså kvinnor. Och 981 males, män. Så vi är några fler män än kvinnor. Om vi då dessutom vill göra det här då till om vi vill titta på procenten så måste vi använda oss av ett kommando som heter PropTable. Och nu kommer vi till en av de här svagheterna, eller svagheter är det inte, men det är en egenhet som R har som många som kanske inte har vana att programmera kan finna väldigt problematiskt eller klurigt och så. Och det är att man brukar säga att R läser saker från höger till vänster. Det är inte riktigt sant. Det är bara det att man definierar så att säga funktionerna, den slutfunktionen i början av meningen. Så funktionen då för att göra om den här table-funktionen till procent är PropTable. Då ska man alltså skriva det i början av meningen. Så får man då sätta de här i någon parentes. Och då kommer ni se att då kommer ni skriva ut det där som procent. Och då har vi 0,49 och 0,50. Om vi dessutom då vill ha det till 100, som är alltså 49 och 50, då gånger vi med 100 så får vi ut de procenten som vi tänker oss då. Det här kan ju vara då lite klurigt eller problematiskt att göra på sätt, eller det kan ta lite lång tid och ibland så vill man både spara både då det som vi har här och det som vi har procenten som vi har här. Så för att liksom göra det på ett rimligt sätt så kan man använda sig av objekt. Så låt oss döpa den första till T1A. Så skriver vi table. Så, du ser att då skriver den inte ut någonting. Och det gör den inte utan att resultaten här som finns. Resultaten då från table finns i det objektet T1A. Så vi trycker i T1A så kan vi se att den skriver ut det. Då kan vi ta bort den. Om vi då vill göra en prop table på det här, då gör vi bara prop table och så har vi då T1A. Så vill vi då dessutom kanske göra det till 100. Det kan vara ganska praktiskt. Så. Nu kan det också vara på sin plats att faktiskt göra om den även den här till till ett objekt. Och en av anledningarna till att vi kommer sen göra det för att vi ska visa hur man kan liksom bygga själva tabellen också in i er. Men en viktig anledning till att göra det nu på en gång det är att outputen här innehåller ju väldigt, väldigt många decimaler som gör att den är lite otymplig. Och vi kan använda oss av ett kommando som heter round för att lösa det här. Och då blir det på samma sätt som tidigare att vi behöver skriva det i början. Och då kan vi inte ha många hundra där utan då måste vi ha den där. Och så måste vi ange hur många decimaler och det ska vi ange här. Men ni förstår, det här är ju lite bökigt. Så kör vi den, det funkar ändå inte. Då tar vi bort den där. Se vad som händer då, 0,5. Vi behöver alltså ha den där på 3 om vi ska få in alla 3. Så, och sen kan vi ta den gånger 100. 49,6 och 50,4. Så ni ser, det går att göra på det sättet. Så, men för att göra det här lite enklare för oss då, så döper vi om den här. Döper vi ett nytt objekt som är en prop table. T1A.
Så tar vi den då gånger 100. Så. Så kan vi bara för säkerhets skull då titta så att vi har den på plats. Ja. Då kan vi döpa om den där igen. Då tar vi round T1B. Och så ska vi då ha på en. Så. Och då kan vi titta på den. Då var så. Okej. T1B. Så. Om vi hade då ändrat den här till 2. Det är den här som då styr antal decimaler. Det hade varit 2 decimaler. Det funkar ju inte. Nej, det verkar inte funka. Det var ju skumt. Det var ju otillfredsställande. Vi tar bort den här så provar vi att köra in. Ah, okej, jag förstår. Jag kör om den. Jag döpte om den. Nu funkar med 3. Jag döpte om den, så när vi körde om den då så körde den ju inte på det vi hade det här objektet. Den körde på objektet där vi skapade ner och därför blev det så rätt tokigt. Så vi kan köra på 2. Men jag tycker att när vi kör procentsatser så här så räcker det med 1. Det behöver inte vara noggrannare än så. Och då döper vi om den här till T1B så har vi då det här på plats. Den. Det vill den ju inte göra som den ska. Okej. T1B. Så. Nu har vi allting på plats. Så då har vi alltså våra variabler eller våra objekt som innehåller då dels antalet individer, antalet män och kvinnor, och vi har procentsatsen män och kvinnor. I R då så kan vi bygga ihop det till en tabell genom att använda oss av cbind. Vi har 2 väldigt viktiga kommandon här för att hålla på att bygga ihop saker och ting som är bra att ha med sig. Den här cbind, alltså vi binder ihop via kolumner, eller rbind, vi binder ihop via rad eller rows. I det här fallet då ska vi binda ihop via kolumner, så vi tar cbind och så tar vi T1A. Nej, vi ska ta T1B, för det är så man oftast bygger de här tabellerna. Och T1A, så kör vi den. Och då ser ni då att då har vi procenten här. Och så har vi antalet här. Vi kan dessutom göra så här faktiskt, att vi gör om den här också till ett objekt. Som vi kan döpa till tabell 1. Så, då har vi det objektet. Och om vi då kör objektet. Så får vi samma sak igen. Det som är praktiskt om att det är ett objekt, det är att vi kan manipulera eller göra om rubriken här, radrubriken och kolumnrubriken. Så vi börjar med kolumnrubriken. Cool names. Då tar vi tabell 1. Och så ska vi då döper vi om den här så att vi har den första då ska heta procent. Och den andra kan bara heta en. En står i entalet och en i antal. Då. Så. Och sen kan vi då köra den igen. Och då ser vi att då har vi fått procent och en där. Vi kanske dessutom vill göra om row names i den här. Och då kanske vi vill döpa om det till svenska. Så att vi skriver då kvinnor. Oj. Och vi skriver då män. Så. Då har vi då kvinnor och män. Då har vi döpt om den här och fixat till den här tabellen lite grann. Och det här är en tabell som man i princip bara kan klippa och klistra in i Word eller kanske ännu hellre då Excel eller Calc om man kör med LibreOffice. Och därifrån manipulerar om den här till en riktigt snygg tabell och sen kör in den då i sitt dokument eller vad man använder. Så jag kommer visa sen att man kan göra det här ännu bättre och så. Men det blir ju när vi ska jobba mer uttryckligen, inte med tables och analyser utan med tabeller generellt. Så, men det här är en liten försmak på det i alla fall. All right. Och så här kan man ju då jobba på i stor utsträckning. Men om vi går tillbaka till och tittar på vårt dataset. Och så tänker vi oss att vi vill kolla på andelen. Vi vill kolla på andelen. Hur det här med momsbedrägeri. Det verkar väl lite intressant. Vi tittar lite grann på den variabeln. Så då, yes, det betyder förmodligen att man har begått momsbedrägeri och no, att man inte begått momsbedrägeri. Låt oss nu då undersöka om det är vanligare att män begår momsbedrägeri än kvinnor. Det kan väl vara en ganska rimlig hypotes att anta att det är på det sättet. Då kan vi använda sådana här table-funktionen igen. Så skriver vi bara in table och så skriver vi in gender. Och så skriver vi in efter det då df och så tar vi den watt. Och så kör vi den. Då ser ni, får vi en fyrfältare här. Ja och nej. Så
antalet kvinnor som inte som har begått det brottet 195, antalet av män som har begått det brottet 387. Så det, vi ser ju redan här att det är väldigt stora skillnader mellan män och kvinnor. Hur ska vi då kunna få den här att bli till en snygg och bra så att säga, hur ska vi få räkna procenten här då? Det första vi kan konstatera att om vi ska jämföra män och kvinnor så är det den där siffran vi är intresserade av och den där siffran vi är intresserade av. Och det är den där siffrans andel av den här summan. Så vi ska alltså på något sätt då räkna det här på radprocenten. Och hur gör man då det här i R? Ja, det blir lite klurigt för det här kommer jag nästan aldrig ihåg själv. Men vi börjar med, vi testar oss fram, vi döper den här igen till T1A, så vi har lite ordning. Vi kan till och med döpa den till T2A, så att vi får lite variation. Då har vi också kvar den gamla, vad vi nu ska det till, men ändå. Så döper vi då till T2B. Vi kanske ska göra den där rakt av. Vi kör den här först. Så har vi det objektet, så har vi prop, table, så vi kör som vanligt. Så tar vi T2A, så kör vi den. Och det som är problemet med att bara köra den här, det är att då räknar den visserligen procent, men den räknar på hela tabellen. Så det blir procent, att säga 760, hur mycket 760, vad andelen på 760 är av summan av alla de här. Och det är vi inte intresserade av, utan vi vill ju bara räkna det på rad. Och det kan man då styra inuti den här, det här kommandot. Så om jag trycker 1, så ska vi se att då räknar den procenten på rad. Och det är det vi egentligen vill då. Nu ser vi att vi har 20% av kvinnorna som säger att de har begått momsbedrägeri och det är 40%. 20% heter högre av männen då som har begått momsbedrägeri. Om vi istället hade tryckt in 2 här, då hade den räknat den på kolumn. Och då ser ni att då blir det helt annorlunda. Men det är någonting helt annat som vi inte är intresserade av i det här fallet. Det blir liksom en helt annan fråga. Då skulle man ju säga hur stor andel av dem som har begått momsbedrägeri är män. Det är inte exakt samma sak som hur stor andel av männen det är som har begått momsbedrägeri. Och är vi intresserade av att ta reda på om männen begår, om vår hypotes är att männen begår momsbedrägeri i större utsträckning än kvinnor, så måste vi räkna då det här på radprocent. Så det är alltså en etta vi ska ha här. Men det här behöver man ju då kika upp och vara ganska noga med så man får det här rätt. Så nu har vi den rätt. Men på samma sätt som tidigare då så gör vi om den här så att den blir till en, så den blir lite rimligare. Vi tar den här gången 100. Och sen tar vi T2B. Och då tar vi den round T2B och så tar vi den på 1. Och då borde ju T2B då nu vara riktigt bra siffror. Och det visar sig att det är det också. Suveränt. Okej, då bygger vi ihop den här också på samma sätt som vi gjorde förut. Vi använder oss av cbind. Cbind. Och så har vi då T2A. Och T2B. Då får vi här. Okej, nu gjorde vi tvärtom. Vi ska ha A här. Och B här. Det som är lite problematiskt här någon, i det här fallet, det går att jobba bort med det också, men vi kommer inte anstränga oss kring att göra det. Det är att nu lägger de ju sig bara så här. Och vi är egentligen inte intresserade av den här kolumnen här. Och vi är inte intresserade av den här kolumnen här. De här två värdena. Eller de här värdena. Vi är bara intresserade av det här och de här värdena. Det räcker för oss egentligen. Och så. Men vi kommer inte jobba mer med det. Det går att ta bort dem. Eller också ska vi försöka juxa oss och kolla hur man kan göra då. Så vi tittar på, så om vi tar den här 2, det kan vi undersöka, om vi tar 2A, tittar vi på den. Nu ser den ut så. Man kan välja ut delar i 2 i objekt. Så om vi tar till exempel den här ettan, då ser ni att då väljer den här första siffran här. Om vi skulle ta och ändra den där till 2, då väljer den ut den andra siffran där. Och 3, då väljer den ut den här. Och då förstår ni att då kan vi använda det här sättet för att faktiskt få ut den. Men det finns ett knep här och det är att om man sätter ett kommatecken före, då väljer den ut hela kolumnen. Så då ser vi här att när vi satte då T2 kolumn 1, då valde den ut den första kolumnen. Om vi då vänder den där till 2, då väljer den ut andra kolumnen.
Om vi då dessutom, för att få det här att bli lite snyggt, sätter den här i C-bind. Så får vi den på raden där också. Så då har vi egentligen då fått de två första siffrorna som vi är intresserade av. Om vi då gör på samma sätt, och då kan vi bara kopiera den här. Gör vi på samma sätt med B. Så har vi våra variabler där, då kan vi binda ihop de här. Och för säkerhets skull då, eller för göra det här på ett bra sätt, så kan vi döpa om de här till TB2. Så tar vi A och så kommer vi ändra på den här. Den där till ett B. Så. Nu då, nu har vi våra. Så. Nej, den lyckades inte lösa den här. Okej, vi kör om den där. Den ville inte riktigt det där. Det var lite klut. Okej, vi ska ha ett B här efter. Här ska vi ett. Vi ska ha B där. Nej, vi ska ha ett B här. Vi har döpt om dem lite. Därför inte funkar det. Ska vi ett B där. Nu då. Så där. Det där är de siffror vi vill ha. Så kan vi döpa om den här till tabell 2. Så. Och då vill vi dessutom då döpa om den här så att vi får också på samma sätt som förut att vi får snygga procentandelar. Och då kan vi ha call names tabell 2. Oj. Och så trycker vi in den första då, ska vara procent. Eller hur? Den andra ska vara en. Så. Och så behöver vi row names tabell 2. Den första ska vi då ha till kvinnor och den andra ska vi ha till män. Här skulle vi dessutom då, nu har vi den på det viset, och så kan vi då titta på tabell 2. Så ser den ut på det sättet, procent och en. Om vi vill få den ännu tydligare kan vi till och med skriva procent. Procent som begått moms bedr. Så, får räcka. Det blir så himla långt. Men ni ser, då kan man få in det här också. Nu tycker jag att det blev jättefult, så att vi tar bort det helt enkelt. Vi får helt enkelt bara komma ihåg att det är procent andel som har begått momsbedrägeri. Men här kan vi ju se då klart och tydligt att det är större andel av männen som har begått momsbedrägeri än kvinnor. Och om man då vill testa den här tabellen, om man vill då testa om den här tabellen är statistiskt signifikant, så kan man använda som chi-square eller chi-2. Och den chi-2-tabellen vi ska utgå ifrån, det är den här T2A. Och det är väldigt enkelt att göra en sån här chi-square då. Det är bara att skriva chi-square-test och så skriver man då in T2A. Och då kan vi ju också se då att vi har, om vi tittar på p-värdet här, så kan vi se då att det här, den här tabellen då är statistiskt signifikant. Skillnaden här också är statistiskt signifikant. Så det här var en kort genomgång om hur man kan använda och jobba med table-funktionen för att göra enklare analyser. Både frekvens och korstabeller. Tack så mycket för mig.